vägen ner så skjuter du där borta. Ja, precis. Det är det jag har tänkt. Och så får du... skjuter jag där uppe. Ja. Så när jag skjuter där så bryts den ju. Och då faller ju du ner. Så när du faller ner så är det bara att skjuta. Ja, jag missade. Ja, det. Jag gör så här då. Om jag gör så att jag skjuter så jag bryter. Så när jag skjuter nu så bryter jag. Så jag skjuter nu. Så sätter du ut där. Så gör jag så. Så. What? Ja, och jag har en kub här. Ja, nu bara släppa ner den till mig. Då gör vi om experimentet när jag gör så. Då är det den jag ska ha. Då ska jag alltså skjuta där borta. Ja. Whee! Nej, du bytte till fel. Skål och välkommen! I'm not sure I trust the two of you together. Litar inte på oss. Den har vi ju hört förut dock. Så vi kan passa på att hälla i lite mer. Det var sikta. Det är det jag hör. Sorry, I missed the beginning of that test. I was just talking with the reassembly machine about your becoming human. We all agree you should stop. Jag vill inte in i din jävla beam. Det är fett farligt. Okej. Dude. Så. Nej! Gå tillbaks bollen. Den droppar ut nya om jag trycker här. Vänta, jag får ju efter den. Sen är det den, ja. Så, så tillbaka. Okej. La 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 la. Det är ju frågan vart den lasern ska skjuta sen då. Jag har mina idéer. Hej då. Nej. No. That looked just like you said it would, Blue. Jag försöker ju bara skjuta med min laser där. Hur vill du ha lasern då, tror du? Lasern ska vara här borta. Där borta? Ja.
Akta låser då. Ja du, jag sitter för... Ja, den ska vara i hörnet bakom gallret där. Så du behöver ta dig över. Ah! Nej! Om jag flyttar den ner och så sätter... Nej, det kan... Fasken skulle göra det då. För den går ju bara till gallret. Den måste ju gå dit upp för att vi ska komma upp. Ah, ja, vi får börja om då. Så jag får börja med att sätta en där. Först måste vi upp i beamen. Ja, så då måste du sätta en där. Och så får den gå över på hörnet där. Så vi kommer tillbaka till lasern. Där kommer vi in i rummet. Ja, fast... Ja, det gör vi. Du måste se vad som finns där inne i rummet. Det är dit din laser ska. Mm. Nu kan man fördela och se hur det ser ut där uppe. För här finns att skjuta. Ja, precis. Det är ju här du behöver skjuta in lasern sen. Ja, men om jag sätter den där, så. Då behöver du göra så att ta mig upp dit upp, behöver du göra. Ja, jag tar oss hit först. Sen får du sätta så att vi tar oss in i den och sen över dit. Ah! Du behöver sätta en där uppe. Om jag sätter den där. Så. Ja. Nej! Nej, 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 nej! Det är frågan. Nej. In i rummet. Du är inne i rummet nu. Så nu är jag inne i rummet. Då sätter jag en sån där. Och så behöver jag sätta... Och så behöver jag ha kvar min andra. Ja, då behöver jag ha en på lasern där. Så. Min röda ska ju vara... Den så länge. Så jag behöver ju komma bort. Så då behöver jag göra så först. Och sen så. Ja. Ja, du... Aj! Det är bara... Det är bara... Sådär, ja. Så, så är jag framme. Nu behöver jag bara liksom, egentligen... Om du tar bort din jävla bin där. Den behöver ju... Nu behöver du egentligen transportera dig själv uppåt. Ja, det... Ha ha ha!
stop it already? Gesticulate, vet du! Just to aggravate me. Spinorama. Ja, vi löste den där också. Då har vi inte kommit till guan. Hä? Vi kommer till kletet. Jo, det låter läskigt. Ja, 2,5 timme in. Känns bra. Do you trust blue? Nej, jag litar fan inte på blå. Okej, den vänder. Nu ska vi göra så här. Först nu ska vi beställa mat här. Åh, min fan! Hoppa omkring nu och bara la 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 la. Någonstans kommer jag. Ja, du kan vara en greko. Okej, okay, jag har kuben. Ja, kul för dig då. Jaha, kub för mig. Så. Vulkanpilsa. Lalalala. Ja, jo, för det är en bra idé. Vadå? Har du mat till idag, imorgon och kanske dagen efter? Nej, det är på en vulkanpilsa ju. Det här gör vi. Ja, där är du. Oh. Måste vi ta den där? Den ska sen. Så, gå till kassan. Sticka här för att gå till betalningen. Ja! Ja! Du ser. Oj. Jag vill ha någon siffra för mig där. Så. Så, vänta på svar från restaurangen. Ja, kom igen då. Epic and science. Om 40 minuter. Ja, det är jättebra.
Vart är vi, Val? Ah, är du tillbaka? Jag, jag står på. Ja, oh. Precis. Nej, nej, nej. Du ska väl vända den. La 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 la. Så, och så. Du vill ha ner den eller? Nej. Nej, fel. Så, och så, så. Så kan du släppa. Kom igen, kuben, kom igen. Aha! Blue, to be clear, I was asking if Orange trusted you. I trust you. You are my favorite cooperative testing subject. Ja, just det. Jag är favoriten. Ja, hon sa det till mig med. Det hörde inte jag så rätt som. Jag sa först. Hon spelar för bägge lagen. Så... bisexuell. Spelar åt båda hållen. Orange, I agree. I never noticed that about Blue before. Ja, du kan hoppa Blue, igenom här, va? Is there something you would like to say? Ja, jo, för det är en bra idé. Kolla här. Det där. Nu måste jag sätta den där. Sätter den där. Nej, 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 nej! Och så glider jag igenom här. Ja, det gör det. Så. Nu är Valle på väg. Nu framför. Nu framför. Ah! Vad gör du? Nej, den sänkte ner sig och slog ihjäl mig. Skål på den. Ja, skål på den. Nu ska vi se. Varför sänkte den ner sig för då? Jag vet inte, för att det är en fälla förmodligen. It's a trap! Se! Där har vi någonting som... Okej, men om du skickar iväg mig då? Det är vad jag ser för något. And away we go! Det är ju frågan för om man kan hoppa över i den andra strömmen. Så får du switcha där igen. Da-da-da-da-da-da! Kom med kuga! Ah! Vad gud? Ja, hej hej. Då. Iväg. Away we go. Iväg med dig, vad fan. Det är lite chips och sådär. Dadaj, dadaj, dadaj. What? Trycker jag på den här knappen? Orange can't hear you. Orange did what? Are you sure? Thank you. That was very brave of you to tell me. Wee. Okay. Beep, beep, beep! Ooh.